Meglio qui. Nästkommande match på Mata B, match nummer 5. Fighters kan göra sig redo och det är Christer Reinius. Hon kör ju ny fot i blå ringhörna mot Ken Askeblom från Kalitos Way i röd ringhörna. Nästkommande match, match nummer 5 på Mata B. Fighters gör det redo. Nästkommande matchen på Mata C, alltså match nummer 4, kommer att utgå. Och Wiström från Linköpings Pitney går automatiskt vidare till nästa match. Så match nummer 4 på Mata C utgår. Och Finn Wiström går automatiskt vidare. Det innebär att nästkommande match på Mata C blir match nummer 5 istället. Och den kommer igång mellan Marco Mushagi från Olympia och Simon Braus från Stockholm Kampsport. Nästkommande match på Mata C är match nummer 5. Marco från Olympia och Simon från Stockholm Kampsport gör er redo.